Schenemann utmanar, Schenemann! Alltså, där långt kommer han, Brandon Schenemann! Och det är utjämnat i Växjö. Ja, det är en egen aktion. Schenemann utmanar, Schenemann! Alltså, där långt kommer han, Brandon Schenemann! Och det är utjämnat i Växjö. Ja, det är en egen aktion. Smitta passningen, här har Luleå. Leo Komarov, Larmi! Leo Komarov ut en tvåa. Och det är där vi ska ta vid efter detta powerbreak. Och studsade puck här för Honka! Och då gör en finländaren sådär! Och Luleå bara ett mål bakom. Oj, intressant öppning av den tredje perioden. Boxen hittar över via en viss touch. Studsade puck här för Honka! Och då gör en finländaren sådär! Och Luleå bara ett mål bakom. Oj, intressant öppning av den tredje perioden. Boxen hittar över via en viss touch.